nu? Sverige, den ligger upp i snackeri. Max, hamburgare. Det är två män och djur och hamburgare. Och Skara Sommarholm. Jag är. Genom ett missförstånd så har årskurs 1-3 missat ett erbjudande. Därför är ni välkomna till sekretariatet, så kommer ni att få detta erbjudande och en tid för fotografering om ni inte redan har fått det. Vatten. Bra spelat. Jättebra.